2107 läser kojonen, och det kan vi göra också. Hoppas vi. <laughs> så tar vi 20 eller lika med x upphöjt till 2. Så tar vi rutan ur till båda. Så de tar varandra så har vi våra x där. Det räcker att skriva eh, rutan ur 20 där men den, den de vill att vi ska göra är att vi ska Leta efter decimaler. Så har vi x 1 där och har vi x av 2 eh, Om man använder miniräknare så får vi 4,47 eller 4,5 ungefär. 4,5 och negativ 4,5. Jag har använt en decimal. Boken kanske har använt annan. Eh, ja, 47 har de använt. Eh, den har inte sagt någonting så det får vi använda. 4,5. Och sen b. har vi x upphöjt till 2 minus 6 är lika med 6. Så har vi plus 6 där plus 6 där så har vi x upphöjt till 2 är lika med 12. Tar vi ruten ur till båda så har vi x är lika med x 2 och x upp 2 igen. Som vi såg. Och min e-räknare säger att jag kan använda 3 2 decimaler den här gången. Så, Ungefär, det är inte exakt. Negativ 3,46.